kanske ni undrar vad jag gör här en dag som denna. Jo, jag ska visa för er. Jag ska skjuta in det här siktet. NNPO termiskt sikte från Skånejakt. Så jag är på boxsätter skjutbana. Och nu skjuter vi in. Sen blir det vildsvinsjakt. Såklart, såklart. Det blåser lite. Det kan. Det blir vinter igen. Det här är ju lite speciellt att skjuta in. Det är ju termiskt sikte, det vill säga ett värmesikte. Så nere på tavlan där nere, där har vi satt en värmekudde. Den som man värmer fingrarna med och så. Så den här ser ju den värmen. Då är ju tanken att det ska funka så. Skjuter ett skott och det tar en sån bit ifrån. Då kör man korset i sikarsiktet. Kör man här inne över till det hålet och sen låser den. Fick en snö i ansiktet också. Och sen ska man liksom kunna sikta på mitten. Om det går så enkelt, det har jag ingen aning om. Men vi kan ju testa i alla fall. Jag har ju Benny med här. Han kan sånt här. Han är mer teknisk än vad jag är. Så vi testar. Det är som säger skidskytten, ska han säga träff. Det säger han inte. Boom! Yes! Ha! Två roliga saker med det här siktet är först och främst avståndsmätare. Och då kan jag konstatera att det är inte 80 meter till vallen utan det är 82 meter till den där vallen. Det står det här inne. Trycker man bara på M1 så får man upp, jaha, 82 meter. En annan riktigt häftig sak är den app i mobilen som visar i realtid ifrån siktet. Så vickar jag på siktet så blir det så där. Och det går även att sätta igång fota, filma, zooma in utan att röra siktet. Så det är riktigt häftigt. Och så sparar man det så har man det i telefon sen. Riktigt coolt. Det här testar vi ikväll på vildsvin, rovhjort, allt möjligt som springer fram. Så får man en klipp på det. Riktigt coolt. Nej, men det här var ju riktigt smidigt. Det är liksom, skjuter man ett skott så ser man det. Och då kör man över det lilla, lilla röda korset dit. Och då hoppar hela siktet dit. Och sen siktar man om. Och så blir det så. Räddet jag med jag ut. Så nu återstår väl inget annat än att ut på jaktmarken och hitta något vildsvin. Underbart. Jaha. Nu är siktet inskjutet. Och jag ska ut och titta efter lite vilt. Se hur det ser ut i siktet. Kameramannen kommer om någon timme ungefär. Så ska vi sätta oss på en åtel. Men jag smyger ut en stund innan. Får vi se om jag ser något.
Ja, tanken var ju att jag skulle sätta mig på den här åten när kameramannen kom hit. Men ja, jag fick feeling. Så det blev ju en liten gris här. Ett litet vildsvin heter det ju. Gick helt ensam vid fodersprideren. Så jag tog skott och den låste direkt. Syns på filmen. Så ja, jag ska väl dra ut den här rackaren ner till slakteriet som ligger en bit ner här. Sen tror jag nästan, den var helt själv. Kameramannen kom ju om ett bra tag. Vi smyger nog runt lite. Sen kanske blir upp på den här åten ändå. Och nej, jag sitter inte alltid på åtel och jagar. Men nu vill jag få ihop bra material för att se hur siktet funkar och så. Och vi har extremt mycket vildsvin. Men vi fortsätter, mina vänner. Skitbra. Fan, märkte jag att vi hade en kulting på oss? Ja, det var det. Han var här. Den här sjunker ju. När jag skulle skjuta. Ja, precis när jag sköt. Gör det så. Jag skulle säga att det gick väldigt bra. Sugan var lite arg. Hon var bra nära här. Ja, där! Här ligger den. Vad ser jag? Det är... ja, en liten gylta. Blir det. Det är skönt. Vi har ju väldigt mycket vildsvin på den här marken. Så därför var det väldigt skönt att bli av med ett litet hondjur. Och det gick ju bra. Det här siktet hjälpte ju extremt, extremt mycket. Utan det hade det varit svårt. Häftigt att man ser så bra genom emellan träd och sånt också. Ja, det var det för ikväll.
Och då drar vi till slakteriet med den här. Och förresten, in och prenumerera och gilla såklart.